allihopa, det var Susanne här. Ursäkta borrljudet, de håller på att jobba här utanför på torget här med en sak. Och det har de gjort ett tag och jag vet inte exakt när det jobbet kommer att vara klart. Så tyvärr kommer det låta sådär på vardagarna, åtminstone på förmiddagen och halv eftermiddagen när jag filmar, så ni vet. Min röst är inte riktigt stabil heller för att jag har inte varit vaken så länge. Och god morgon också förresten, för det är morgon. Det här är en ny liten shoutout-video som jag tänkte göra. Och den här gången är det tre nya personer då som kommer få en shoutout. Och det här är den 15:e shoutout-videon jag gör i följd. Eller i ordningen om man säger så. Och de som ska få en shoutout den här gången är följande. En som kallar sig för EME. En som heter Emil KT. Och en som heter Bea Eriksson. Så om ni tittar så varsågod för de shoutouts. Och det är bara att säga till om ni vill ha en shoutout så fixar jag det i en video sen. Men det är bara de som är trevliga och snälla som får en sån. Förstås då. Det är ett av mina villkor som jag har. För att det är inte så himla roligt att liksom ge det till någon som tjatar eller någon som är otrevlig eller som gör något annat som inte är bra, alltså, förstås. Så det är kanske inte så konstigt att jag har inte så jättemånga villkor, kanske ett eller två stycken kanske. Så det är inte så svårt att uppfylla dem, tror jag. Från er, tror jag. Så likea den här videon så skulle jag bli jätteglad. Kommentera nedan vad ni tycker och så. Och gå gärna med i The Sand Squad genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan har gjort det. Det är till för er som är nya på min kanal. Välkomna. Och glöm inte att sprid glädje och kärlek och inte hat. Livet är för kort för att vara dum och elak. Tryck på den här lilla klockansymbolen som är här nedanför för att få en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal så ni inte missar någonting. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Tack så mycket för att ni tittade. Hejdå!